Poängklass alltså i hästhoppning för Sverige. Det är verkligen kul att kunna konstatera. Får vi snart börja räkna nedslag här, Lasse? Ja, det är riktigt spännande. Ja. Men nu är vi ju också snart framme vid de som var felfria och som alltså har lite att gå på jämfört med Maria. Det har ju varit så, antingen rider man felfritt genom kombinationen eller också har man två eller till och med tre nedslag där. Det kan gå fort. Det är Jan Tops ni ser alltså. Jan Tops på Top Gun. Han är den sista fyrafelaren som rider. River redan där. Ska Maria klara den här killen också? Ja, det är ganska mycket tur på att hitta. Ja. Här har vi en ryttare som leder ut tre kombinationer också och som har fyra fel just nu. Och här kommer nu det allvarliga hotet mot Maria. 10,25 sammanlagt. Han har två hinder kvar. Kommer till att klara maxtiden. Men knappt. Kommer runt på fyra fel, men han fick lite tidsfel, 0,25, 4,25. Där har vi den första ryttaren som spöar Marias resultat här i andra omgången och som går upp på 8,25 sammanlagt och Maria Gräster är tvåa. Men med mycket tur. Ja. Det ska sägas, det var väl insprånget i fyran va, som låg löst.